Punkt 25-27. Debatt med anledning av interpellationssvar. Kammaren övergår nu till att debattera statsrådens svar på ledamöternas interpellationer. Och då inleder vi med näringsminister Ibrahim Baylan, Socialdemokraternas svar på interpellation 312 av Lars Beckman, Moderaterna, angående statliga bolag och konkurrens. Och då går ordet först till näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack, fru talman. Lars Beckman har frågat mig om vilka åtgärder jag avser att vidta för att motverka att statliga bolag bidrar till en osund konkurrens och om jag anser att en statlig angelägenhet att till exempel hyra ut bilar, jordfräsar och handverktyg och vad staten tillför för kompetens på det här området som inte den privata marknaden kan tillgodose. Den uthyrningsverksamhet frågeställaren syftar på bedrivs av Arento AB, som är ett helägt dotterbolag till Svevia AB. Arento förser Svevia och andra bygg- och entreprenadsföretag med anläggnings- och byggmaskiner. Den dåvarande regeringen föreslog 2008 att verksamheten vid Vägverket Produktion skulle överföras till ett av staten helägt aktiebolag. Det nya bolagets verksamhet borde enligt regeringen vara att bedriva entreprenad, service och uthyrningsverksamhet direkt eller genom dotterbolag inom trafik, mark, bygg och anläggningsområdet samt därmed förenlig verksamhet. Som skäl för bolagiseringen anförde bland annat att förutsättningarna för konkurrensneutralitet på marknaden ökar och att grunden för misstankar om korssubvention elimineras. Svevia AB och övriga bolag med statligt ägande styrs liksom privat ägda aktiebolag med aktiebolagslagen som grund. Inom ramen för den verksamhetsinriktning som staten som aktieägare ytterst företrädd av riksdagen har bestämt är det bolagets styrelse och ledning som ansvarar för bolagets organisation och förvaltningen av dess angelägenheter. Det är bolagets styrelse och ledning som ansvarar för den löpande förvaltningen av bolagets operativa verksamhet. Vidare kan frågor rörande eventuell snedvridning av konkurrensen prövas inom ramen för konkurrenslagens bestämmelser om konkurrensbegränsande offentlig säljverksamhet. Tack! Tack så mycket för det, och då har även Jan Eriksson, Moderaterna, anslutit sig till debatten. Men ordet går först till interpellanten Lars Beckman, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack statsrådet för svaret. Min enkla fråga till näringsministern. Den person som av Stefan Löfven är utsedd för att utveckla företagsamheten i Sverige, att värna det svenska företagsklimatet, att se till att kanske jobben blir fler i fler växande företag. Jag hade en enkel fråga till näringsministern. Anser ministern att det är en statlig angelägenhet att hyra ut bilar, jordfräsar, bajamajer, handverktyg och det finns ju ett antal andra produkter i den produktportföljen? Och vad tillför staten för kompetens på det här området som inte den privata marknaden kan tillgodose? Och jag tror att det är uppenbart för alla Sveriges företagare som hörde näringsministerns svar att vi fick inget svar på frågan. Vi fick ett svar som hänvisade till att det var den dåvarande borgerliga regeringen som bolagiserade verksamheten, och det är sant. Det skedde, precis som näringsministern säger. Men jag är ganska övertygad om att det skedde på grund av att man så småningom, när man hade bolagiserat verksamheten, skulle kunna avknoppa den, precis som alliansregeringen till exempel gjorde med sprittillverkningen. Det var ju naturligtvis inte en statlig angelägenhet att tillverka sprit. Vad får det då för konsekvenser, fru talman? Jag hemma i min valkrets i Gävleborg så har det fått förödande konsekvenser för flera småföretagare. När det här statliga uthyrningsföretaget etablerade sig så har man haft en väldigt aggressiv prissättning. Vi har kunnat läsa i Dagens Industri om hur ett av företagen i Söderhamn, privat, välmående företag, en småföretagare som jobbar mer eller mindre dygnet runt, jag brukar känna honom, han har slitit blod för att få sitt företag att gå runt. Och så kommer statens bolag dit och direkt tappar han ett antal affärer. Bland annat 40 bilar som han hade för biluthyrning. Fru talman, jag tycker inte att det är rimligt.
Jag tycker inte att det är rimligt att hårt arbetande småföretagare ska få säga i tidningsartiklar i Dagens Industri och i andra sammanhang så här: vi ger upp. Vi kan inte konkurrera mot staten. Vi har inte statens kassa i ryggen. Jag kan inte hyra ut bilar eller andra produkter så här billigt som det statliga bolaget gör. Och en av företagarna säger: det känns helt enkelt som ett slag under bältet att någon som använder mina skattemedel nu kommer hit och försöker konkurrera ut min verksamhet. Säger småföretagaren i Söderhamn. Och jag tycker det är rimligt att näringsministern, den minister som har Stefan Löfven är utsedd för att förbättra företagsklimatet, utsedd för att resa land och rike runt. Jag har noterat att ministern reser med Svenskt Näringsliv och Företagarna på en regelförenklingsresa. Förhåller sig till det faktum att företagaren i Söderhamn fick bena undanslagna av sin affärsverksamhet för att det kommer dit ett statligt företag och dumpar priserna enligt de andra företagen som är verksamma i branschen. Med en aggressiv marknadsföring, med en aggressiv prissättning. Och jag skulle önska att ministern bara kunde svara på den enkla frågan. Anser ministern att det är en statlig angelägenhet att staten hyr ut bilar, jordfräsar, handverktyg, bajamajer? Och vad är det den privata marknaden inte kan tillgodose på det här området som anser att ministern tycker att det statliga företaget har ansvaret att hyra ut bajamajer? Tack. Tack så mycket. Då går ordet till Jan Eriksson, Moderaterna. Varsågod. Tack för det, fru talman. Ja, jag tycker den här debatten är så intressant så jag kan inte låta bli att gå in i den själv också. För det är en viktig, stor, principiell fråga egentligen. Vad ska staten äga och vad ska staten göra? Om man ska ha statliga bolag så bör det finnas någon form av given samhällsnytta där det är speciell vikt att man faktiskt har ett bolag i statlig ägo. Under alliansåren så var vi ganska noga med det, att hålla isär det här. Vilka bolag är viktiga för samhället och vilka bolag verkar på en konkurrensutsatt marknad och kan därför lämpligen avyttras av staten. Vi gjorde undantag till exempel för Vattenfall, för vi tyckte att det var viktigt att staten äger vattenkraften. Vi tyckte också att malmtillgångarna i Kiruna var lämpliga, att de också låg kvar i statlig ägo och behöll då LKAB i statlig ägo. Men vi sålde till exempel en spritfabrik och lite annat smått och gott. Och det här tycker jag är en ganska vettig och klok avvägning. Alltså syftet med ett statligt bolag får ju aldrig vara att ta marknadsandelar från privata företag genom att konkurrera ut de här företagen, vilket man kan göra när man har staten i ryggen. Och då blir jag lite olyckligt. Man läser då att till och med i Arentos egen årsredovisning så står det att bolagsledningen vill ta fortsatta marknadsandelar på den privata marknaden. Man har alltså ett uttalat syfte att man ska konkurrera ut privata företag. Och det tycker jag inte kan vara syftet med ett statligt bolag. I alla fall inte om man vill på allvar vara en regering som värnar om företagandet. Och det pratar ju ofta regeringen om. Men på det här viset så blir det ju faktiskt så att man agerar precis tvärt emot. Man slår undan benen på småföretagare. Och det här Arento, de etablerar sig alltså på fler och fler orter och konkurrerar då efterhand ut fler och fler privata företag. Det kan ju aldrig ha varit meningen med den här avknoppningen. Och när alliansen knoppade av så var självklart det avsikten att man på sikt också skulle sälja det här bolaget. Det var inte att det skulle växa och konkurrera ut privata företag. Jag vill också ställa en fråga till ministern, och det är: varför tycker ministern att det är så viktigt att det här statliga bolaget konkurrerar ut privata företag genom att hyra ut alla de här sakerna som Lars Bäckman räknade upp? Varför är det viktigt för regeringen att ha det här bolaget, och varför är det viktigt att det här bolaget får konkurrera ut privata företag? Tack. Tack så mycket. Näringsminister Ibrahim Baylan, varsågod. Tack, fru talman. Ja, det är ju så i den här typen av debatter, och det har jag varit med om genom åren många gånger. Det har säkert
kan det ha säkert varit så att även jag har gjort mig skyldig till detta i opposition. Att istället för att lyssna på vad svaret är så försöker man skapa polemik och inte hör det som finns i svaret. Så jag ber att få återupprepa, fru talman, vad som stod i svaret. Vad var skälet till att den moderat ledda regeringen, majoritetsregeringen, bildade detta bolag? Och om jag minns det hela rätt så var Jan Eriksson i riksdagen då. Vi satt i trafikutskottet tillsammans, om jag minns det hela rätt. Och jag tror att ledamoten Bäckman kom in 2010. Skälet var följande. Som skäl för legaliseringen anfördes att förutsättningarna för konkurrensneutralitet på marknaden ökar och grunden för misstankar om korssubventionering elimineras. Det var skälet till varför detta bolag bildades och det är fortfarande skälet till varför det är kvar i den form det är. Konkurrens, att det blir mer konkurrensneutralitet och att det inte heller kan misstänkas att skattebetalarnas pengar på ett eller annat sätt går in i detta. Direktivet för detta bolag var att det skulle drivas marknadsmässigt, kommersiellt. Det var den moderatledda regeringen beslutade 2008 och mig veteligt så röstade ledamot Eriksson för detta. Det är ju så, fru talman, att nu hör jag att från ledamöterna att syftet skulle ha varit att sen avknoppa detta. Det är bara det att från 2008 till 2014 gick det ju 6 år utan att den moderatledda regeringen gjorde något. Så att jag betvivlar att det var på det sättet. Dessutom hör jag här om snedvriden konkurrens. Det här bolaget har aldrig fått något tillskott och finns inga heller planer på att man ska göra den typen av tillskott från statskassan. Dessutom är det så, fru talman, det ska vi ha och det är jag den första att skriva under som näringsminister att vi ska också ha strikta regler när det gäller konkurrens. Är det så att det finns misstankar om att det finns bolag, privata så som väl som offentliga, som snedvrider konkurrensen på ett oschysst sätt, ja då har vi ett regelverk såväl i Sverige som i Europeiska unionen där man faktiskt kan göra anmälan till Konkurrensverket. Och i förlängningen när det gäller statsstöd och annat till Europeiska unionen. Något sånt har ju inte skett trots dessa åthävor vi hör nu från talarstolen. Så, fru talman, det är ju så man kan alltså, då ska vi ha en diskussion. Vad är lämpligt att äga och vad är inte lämpligt att äga? Och man kan fråga sig vad är dominans eller inte? Jag konstaterar att det här bolaget idag som vi pratar om, dotterbolaget Arento, idag har 4% av den marknad de verkar i. Är det mycket eller lite? Ja, det beror ju naturligtvis helt och hållet på vilket perspektiv man har. Men jag konstaterar att det här bolaget med direktiv från denna riksdag, med Moderaternas stöd, bedrivs ju kommersiellt och ska också bedrivas kommersiellt. Finns det synpunkter på att man snedvrider konkurrensen, ja då har vi en ordning för hur detta bedöms. Vi har konkurrensmyndigheter och är det statsstöd så är det både via våra egna myndigheter men också Europeiska unionen. Så fru talman, om det nu detta har är ett så stort problem, då vill jag fråga ledamoten Bäckman, varför gjorde aldrig Bäckman någonting under sin tid i regeringstiden? Tack för det. Ursäkta mig, Lars Bäckman, Moderaterna, varsågod. Tack, fru talman. Ja, vi har nu hört näringsministern prata om Moderaternas politik i 4 minuter. Det är så gör alla statsråd nu för tiden. Man pratar om allt annat utom det vi debatterar. Men låt oss säga, jag noterar också att näringsministern, och det får väl anses anmärkningsvärt, att vi har näringsminister som inte läser Dagens Industri. Men jag rekommenderar den tidningen. Den är full av näringslivsnyheter. Man kan läsa om företagsamheten i Sverige. Jag tror att det vore bra om statsrådet ägnade någon minut då och då åt Dagens Industri. Inte minst ledarsidan. Men om näringsministern hade läst Dagens Industri, då hade man kunnat läsa det här. På hyrbilssidan kan vi inte längre vara med och konkurrera. Priserna är redan så pressade. Där kan vi alltså inte göra något. Vi får bara låta nya affärer gå. Vi ser ingen idé att slåss mot staten i ett sånt läge, säger då småföretagaren i Söderhamn.
Jag tycker det är jättekonstigt att ett statligt bolag kan gå ut och konkurrera och räkna hem affärer på hyrbilar och vägarbetsskyltning. Skulle vi också acceptera att staten öppnar pizzerier och frisörsalonger? Frågar den här utkonkurrerade småföretagaren i Söderhamn. Och jag noterar att statsrådet inte med ett ljud svarar på frågan som säkert hundratusentals företagare i Sverige ställer sig. Det är många som är nyfiken på den frågan. Anser ministern att en statlig angelägenhet att hyra ut bilar, jordfräsar, handverktyg, bajamajer och vad tillför staten för kompetens på det här området som inte den privata marknaden kan tillgodose? Jag tror det är många som är nyfiken på det, fru talman. Och det går ju att svara ja, jag tycker det är rimligt. Eller nej, jag tycker att det är orimligt. Eller så kan man prata om Moderaternas politik. Men jag är intresserad av vad näringsministern tycker. Och vad är näringsministerns besked till de två, egentligen två företag i Söderhamn, till de två utkonkurrerade företagen i Söderhamn som hade och har företag, de har anställda. Och så kommer staten dit att etablera sig med ett uthyrningsföretag. Dumpar priserna. Så det första som händer är att det ena företaget tappar en affär på 40 bilar. Och då kan man säga sagt, ja men det kanske finns en miljönytta. Det kanske finns någon som helst nytta med att Arento kommer in. Och då har jag tagit fram en rapport från Riksdagens utredningstjänst. 2872 fordon hade Arento i sin bilpark 2018 enligt Riksdagens utredningstjänst. Av de 2872 bilarna så var det 121 som var möjlig med eldrift. 121. Så det finns ingen som helst miljönytta. Staten agerar inte föredöme på något sätt. För annars hade det kanske varit en bra grej. 40 bilar i Söderhamn med elbilar. Då kanske det funnits någon nytta av att det här företaget får säga upp och anställa. Men inte ens det finns det. Men jag tror Sveriges företagare, och jag vet ju att näringsministern har varit och rest ut i landet på den här förenklingsresan, är intresserad av vad tycker näringsministern? Anser ministern att det är en statlig angelägenhet att hyra ut bilar, jordfräsar, handverktyg, bajamajer och vad det nu kan vara för produkter man har? Det vill Sveriges företagare veta. Är det en statlig angelägenhet att hyra ut bilar? Och om det är en statlig angelägenhet att hyra ut bilar i en miljöpartistisk och socialdemokratisk regering, borde då det här företaget gå före på något sätt? Till exempel genom att bara hyra ut elbilar. Finns det någonting som är bra för samhället med det här statliga uthyrningsföretaget? Det vill Sveriges företagare och andra veta. Tack. Tack så mycket. Jan Eriksson, Moderaterna, varsågod. Ja, tack fru talman. Ja, får jag upplysa ministern om då att jag röstade säkert för den här avknoppningen som gjordes. Även om jag faktiskt inte satt i samma utskott som ministern, men vi satt kanske i varsitt. Avknoppningen i sig var ju inget problem. Det fanns ju goda och rationella skäl för att man gjorde den. Problemet är ju bara att det här bolaget har blivit allt mer aggressivt i sin strategi att konkurrera ut privata företag och att det här har växt fram efterhand. Och nu så är läget faktiskt ganska allvarligt. Hade det varit så allvarligt under alliansåren så är jag övertygad om att alliansregeringen då hade agerat på lämpligt sätt. Förhoppningsvis genom att sälja det här bolaget så att man verkar på samma villkor. Marknadsmässighet talar ministern om. Jag tycker det kan diskuteras när företag, flera stycken på olika ställen, vittnar om att Arento tar uppdrag genom underprissättning. Prissättning som helt enkelt inte går att räkna ihop eller räkna hem. Då är det någonting som inte stämmer någonstans. Sen kan jag ju konstatera då att som vanligt så skyller ministern ifrån sig. Och det är ju som sagt regeringens nya mantra. Vi har hört statsministern säga att LAS orsakade våldtäkterna.
Vi har hört att jobbskatteavdraget orsakade ungdomsbrottsligheten. Och nu har vi också hört att Alliansen i ett beslut 2008 är orsaken till att dagens regering låter statliga bolag konkurrera ut privata företag. Alltså någon gång så måste ju den här regeringen ta ansvar för dagens problem och dagens politik. Det kan mycket väl vara så att det har tagits beslut av tidigare regeringar, både alliansregeringen och tidigare än så. Men verkligheten förändras och saker förändras i samhället, och då är det ju dagens regering som måste hantera dagens problem. Alltså det man ibland undrar, det är ju, frågan är om det är rutavdraget som är orsaken till coronaviruset också. Tack. Tack så mycket, näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, det är ju som så att det är väl tillhör den moderna politiken att man låtsas att någon annan säger något som den inte har sagt, därför att det passar ens egen argumentationslinje. Min uppfattning, som jag har fått frågan om flera gånger, som jag har försökt ge uttryck för, är att det är exakt densamma som den förra moderatledda regeringen. Exakt samma. Min uppfattning är att, och jag misstänker till och med att vi röstade likadant den gången. Och det är mot den bakgrunden jag upprepar att hur de här bolagen styrs, i det här specifika fallet då, Svevia och Arento som dotterbolag, det bestämmer ju denna riksdag. Och denna riksdag har bestämt med våra gemensamma röster, där har vi haft samma uppfattning och har nog samma uppfattning, att det ska bedrivas kommersiellt. Vi ställer krav på avkastning på det här bolaget, för inget samhällsuppdrag här inte. Och de ska konkurrera på samma villkor som andra. Det vill säga, vi har inte heller och planerar inte heller tillföra några skattepengar, så som Lars Bäckman antydde förut. Utan är det så att man anser att ett bolag, oavsett om det är ett privat företag eller för den delen ett statligt ägt företag eller kommunalt ägt företag, det vill säga offentligt bolag, ja, då gör man en anmälan till Konkurrensmyndigheten. Och jag har faktiskt inför denna debatt kollat, har det inkommit någon sån anmälan, ja då ska det ju hanteras en liten ordning vi har. Det finns ju en ganska tydlig juridisk ordning för detta. Och jag kunde då inte hitta någon. Och det är ju så att det står ju fritt de företag eller privatpersoner att kunna göra den typen av anmälan, så att konkurrensmyndigheterna kan gå igenom detta och se till att reglerna efterföljs. På det sättet menar jag att de här två moderata ledamöterna går lite fel. Om man tror att vi ska alltså ta beslut utifrån rubriker i enskilda tidningar. Det finns ju en ordning för när konkurrensen sätts ur spel. Den ordningen gäller alla och den ska också användas. Är det så att det dessutom finns misstankar om att det finns oschysst stöd i form av statsstöd, ja, då finns det dessutom en europeisk ordning som ju av och till också används. Jag menar på att här, om det finns problem, så har vi också en ordning för detta. Det är samma ordning som har gällt under alla regeringar. Fru talman, jag vet ju att det finns en ideologisk skillnad oss emellan. Så är det ju. Och den ordningen är ju att numera, det var inte så på Reinfeldts tid, men numera har ju Moderaterna intagit en hållning som innebär att man gärna vill sälja ut statlig verksamhet. Nästan oavsett vad. Och jag menar på att det är klart att ibland kan det finnas pragmatiska skäl för det. Därför att det finns ingen anledning för staten att bedriva viss verksamhet. Ibland kan det finnas mycket goda skäl för staten att bedriva verksamhet. Vi hörde tidigare här om energisektorn. Det finns säkert ett antal andra områden på infrastrukturområdet där vi också kan vara överens om detta. Men jag kan försäkra ledamöterna att även om vi just var överens om hur den här ordningen med Svevia skulle vara, och jag misstänker dessutom partierna emellan fortfarande är, så kan jag ju vara helt tydlig med att för den socialdemokratiskt ledda regeringen så kommer vi aldrig sätta ut skattebetalarnas egendom på rea. Utan vi ska naturligtvis se till att det pragmatiskt drivs, vi ska ställa krav på hållbarhet och föredöme, och är det så att någon bryter mot reglerna, ja, då finns det också en ordning där man kan anmäla till konkurrensmyndigheter och ytterst till Europeiska unionen om det är så att det sker oschysst konkurrens. Tack. Tack så mycket. Lars Bäckman, Moderaternas slutreplik. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, det finns många samhällsutmaningar i Sverige just nu. Den kraftigt ökade brottsligheten mot privata företag är en.
Företagen vittnar om att det är närmast meningslöst att anmäla ett inbrott eller stöld av diesel eftersom uppklaringsprocenten är så låg. Kompetensutvisningarna är ett annat stort bekymmer för näringslivet. Värdefulla medarbetare blir utvisade på grund av bagatellartade fel. Medarbetare som behövs i det enskilda företaget. Ett annat bekymmer är att det är svårt att få tag i rätt utbildad arbetskraft. Här krävs det stora insatser för att förbättra matchningen av arbetssökande mot enskilda företag och att förbättra yrkesutbildningen. Men fru talman, jag har aldrig mött ett företag som anser att det finns en bristande konkurrens för uthyrning av jordfräsar, borrmaskiner, bajamajer, bilar eller vad det nu är för någonting. Tvärtom är det så, och jag skäms inte för att säga det, att staten borde renodla sin roll. Staten ska sätta upp spelregler och förutsättningar för det privata näringslivet, men ska självklart inte konkurrera ut det privata näringslivet. Jag skulle gärna rekommendera näringsministern att åka till Söderhamn. Titta de två företagen i ögonen som har fått se de stora affärerna gå förlorade nu. Och säg, nej men jag är stolt socialdemokrat. Det är så här jag tycker att staten ska bedriva företag. Titta småföretagarna i ögonen och säg att det är rätt och riktigt det som sker just nu. För det är inte det. Och jag tycker inte att det är en fel att man som politiker kan ändra sig eller utveckla sin politik eller styra verksamheten om någonting sker som man inte tycker är rimligt. Och att staten agerar på det här sättet, det är inte rimligt, fru talman. Tack för debatten den här sena kvällen. Tack så mycket. Näringsminister Ibrahim Baylan, slutreplik. Varsågod. Tack, fru talman. Det är ju verkligen att försöka polemisera i en fråga där vi, jag tror, i grund och botten är överens. Är det så att en konkurrens sätts ur spel, oavsett av vilket skäl, då har vi en ordning för detta, Lars Beckman. Så har det varit under tidigare regeringen och så är det idag. Och jag skulle nog rekommendera de företagare, oavsett bransch, som känner att det är så eller misstänker att det är så, att göra en anmälan. För då får man ju också i så fall en ordentlig granskning och inte behöver gå efter rubriker i tidningarna, för det tror jag, oavsett regering, är ett ganska dåligt sätt att bedriva politik. Fru talman, det finns många utmaningar. Sverige har på många sätt ett fantastiskt bra företagsklimat. Det kommer till uttryck i de jämförelser som görs med många andra länder. Det är ingen slump att Sverige i nästan alla mätningar kommer topp 10 i världen när det är företagsklimat. Det innebär ju naturligtvis inte att vi ska slå oss till ro. Tvärtom. Många av de frågor som Lars Beckman tar upp är ju verkliga. Kanske ett av de svåraste är just kompetensförsörjningen. Det är ju sysselsättningsgraden i vårt land har varit så hög i många delar av landet att just det har varit kanske ett av de stora problemen med att växa. Att ytterligare inte bara titta över regelförenklingar, för det är en sak, utan också tillämpningen av reglerna, det är ett annat. Att vi gör armkrok med vårt näringsliv och försöker också bli starka när det gäller export, det är tredje. Att vi nu sitter och tittar över hur vi ska stärka forskning, utveckling och innovation i vårt land, det är en fjärde. Så nu finns det utmaningar och de ska vi naturligtvis fortsätta ta tag i, gärna tillsammans med näringslivet. Och vi ska också ha tydliga regler, och är det någon som känner att de reglerna inte följs, då finns det också en ordning där man kan anmäla och få detta utrett så att det sker schysst. Tack. Tack så mycket. Och därmed var debatten med anledning av interpellation 312 av Lars Beckman, Moderaterna, angående statliga bolag och konkurrens avslutad.